Ja, men jag blir förbannad när du har löshund där ute för att hundarna går här uppe för att det är stora skyltar på att du inte får ha löshund i friluftsområdet. Ja, men du är ju ett läskunnig så kvitta stor gul skylt på vägen in. Du kan inte ha missat den. Kom inte att säga något annat om du tittat genväg genom skogen. Och samma om du tittar lokala föreskrifterna i papperet så gäller ju det. Ja, stannar du kvar lite här så vi går en bit. Ja, gör det. Dra en lagt i bil då. Vi ska varvet runt. Stanna, Karls. Ja, precis. Nej, stanna.